Och nu har vi med Kerstin Wersäll från Almedalen. Riksbanken vill ha fart på inflationen som sagt, men den har ju varit låg i flera år. Varför kommer den här stora sänkningen nu? Ja, det är en fråga som många ställt sig här idag. Riksbanken själva säger att det beror på att inflationen har blivit lägre än väntat. Men det är ingen nyhet att inflationen är låg, utan priserna har stått stilla länge nu. Ingves själv ville heller inte sänka så här mycket. Han blev överkörd av de andra i direktionen, och det hör väl inte till vanligheterna direkt. Och vad innebär det här förutom då att det gläder bostadsspekulanter och ägare? Ja, egentligen kan man väl säga att det innebär att Riksbanken släpper ansvaret för hushållens skulder och bollar över det till regeringen istället. Och så här kommenterades räntebeskedet här i Almedalen idag. Ja, det var överraskande att de sänkte räntan så mycket, och det var också överraskande att de sänkte räntebanan, det vill säga att de signalerar att räntan ska vara låg, mycket låg, lång tid framöver. Man kan ju konstatera att det är väldigt sent i konjunkturcykeln som de sänker. Svensk ekonomi vände ju upp för i stort sett ett år sedan. Ja, här i Almedalen idag var det många som var överraskade över Riksbankens stora sänkning. Trots att inflationen har legat långt under målet i flera år har Riksbankschefen Stefan Ingves stått emot krav på räntesänkningar. Dagens beslut är en tydlig signal om att skulder och bostadspriser inte är Riksbankens ansvar. Jag tror faktiskt aldrig har hänt någonsin att Riksbankschefen har blivit överkörd i direktionen när han har varit tvungen att reservera sig själv emot Riksbankens beslut. Nu gör Riksbanken det väldigt tydligt. Huskrisen eller bostadskrisen är regeringens och myndigheternas ansvar och inte Riksbanken. En åtgärd som många tror skulle få stor effekt på skulderna är minskade ränteavdrag. Några sådana löften vill finansminister Anders Borg inte ge idag. Vi har ju tagit väldigt skarpa beslut i Sverige kring höjda riskvikter på bolån, och vi har gått upp till världens starkaste krav på kapital i bankerna. Nu ska vi gå vidare med amorteringskrav. Så småningom får man fortsätta och se vilka vägar som finns framåt.